Så där. Sant eller falskt, rätt eller fel. 2x minus 10 är större eller lika med 10. Att det är en olikhet. Och här har vi ju ett olikhetstecken. Och vi har någonting på ena sidan och vi har någonting här på andra sidan. Så svaret är ja, det här är sant. Det här är en olikhet. Så svar. Ja. Det här är en olikhet. Eftersom vi har. Vi har ett olikhetstecken. Och tal eller uttryck på vardera sida av olikhetstecknet. Så det här är alltså sant.